på Öland, runt tiden för Kristi födelse, då en storhetstid börjar växa fram på ön. Här finns mängder av guld, silver och andra värdefulla skatter. Ett välstånd som inte bara kommer från handel och hantverk, utan också från plundring och krig. Öland har flera mäktiga hövdingar som skaffat sig rikedomar och som byggt försvarsborgar. Befolkningen på Öland växer och man bygger allt fler och större gårdar. Byggnader som vi än idag kan se tydliga rester av. Det här är en tid före kristendomen. Och i de hedniska ceremonierna offras djur, vapen, skatter och även människor. Det är en våldsam och hård tid. Livet och döden står varandra mycket nära.